Vintern är fortfarande här och båten står kvar i sin förvaring i väntan på ljusare dagar. Men mina tankar, de har redan börjat segla. I det här avsnittet så rör jag mig i det lilla. Sånt som görs långt innan förtöjningarna släpps. Jag tar de av tidigare sommar slitna fändrarna och testar olika sätt att ge dem nytt liv. Pumpar, jag tvättar och byter en och annan fänderlina. Det är ett stillsamt arbete. Samtidigt handlar ju det här avsnittet om tid. Och om hur livet förändras när man plötsligt har mer utav den. Och hur jag som nybliven pensionär försöker skapa en vardag med både struktur och frihet. Med hjälp av planering så gör vi små steg framåt mot segling, rörelse och kommande resor. Ja, där har vi min fändersamling. Och nu är det i sig vinter och kallt så att de tappar ju lite trycket på vintern så. Men här behöver man ju göra någonting, det ser jag. En del utav dem ser ju riktigt tråkiga ut. Så att det här kommer att bli ett jättebra projekt. Då gör vi så att då slänger vi ut dem i bilen och så åker vi hemåt. Hej och välkommen till min lilla verkstad. Här har jag släpat in alla mina fändrar, lagt upp dem här. För nu tänkte jag att nu ska vi prova 10 stycken olika sätt att göra rent fändrarna på. Varav bara ett är specifikt för ändamålet. Nämligen Biltemas fänder- och ribbrengöringsmedel. Innan vi kör igång så tänkte jag att du går ner i kommentarsfältet, skriver: gör du rent dina fändrar? I så fall hur ofta? Varje år, varannat år och så vidare. Och vilken produkt brukar du använda och vad kan du rekommendera? Bra, nu kör vi igång! Jag har gått över alla de här 10 olika produkterna eller ämnena eller vad man nu ska kalla det för. Ska vi summera ihop det lite grann då? Besviken måste jag säga. Besviken på de flesta. Det kändes som att man stod gnuggade och det hände ingenting. Men, ja, knappt att man ser någon skillnad. Vi ska dra av tejpen här snart så ska ni få se. Vi kollar lite och jämför lite grann så. Men överlag besviken. Vi har 2 stycken som jag tycker
gav ett litet resultat. Jag ska snart avslöja vilka de två var. Man kan väl säga så här. Vänta inte för länge som jag har gjort här med att göra rent fänderna. För att jag ser ju att de är repiga och det är gammal skit som sitter ingrott och så i dem. Och det får man inte loss med de här produkterna, det kan jag säga. Det går inte att få loss. Möjligtvis har jag gjort fel på någon. Det kan hända att ni säger att nej, men nu måste du låta vitvinsvinägen och det här klorinen och verka ett tag först innan du tar bort det så. Men jag vet inte. Samtidigt kan man säga så här att en del av de här produkterna tror jag sliter på plasten. Svinto till exempel gör förmodligen plasten lite repig och så. Vilket gör att det i förlängningen sen kommer bli ännu mer skitigt och svårare att göra rent. Skulle jag gissa. Jag vet inte. Slitage då så sagt var. Det är ju så att det blir slitage. Men jag tänker så här att efter det här sen. När jag har gjort rent en fender så tänker jag att gå över den med vax. Och vaxa hela fendern för att den ska hålla sig bättre i framtiden. Det tror jag är ett bra tips. För det är ju mycket solen som tar ytan på plasten. Så jag vaxar efteråt. Oavsett vilken produkt jag använder så skulle jag nog lägga på ett lager vax på efteråt. Vad kan man göra då om man inte tycker att de här sakerna funkar? Ja, ett alternativ är ju att spendera de här 300 spänn på ett dyrare medel då, och hoppas på att det fungerar. Ni får gärna berätta för mig vad ni tror. Om det skulle gjort någon skillnad så är jag villig att prova. Något annat som man kan göra det är ju till att sätta på ett sånt här fenderskydd över. Alltså det finns att köpa färdiga fenderskydd och dra på så skyddar det emot solen och skyddar mot repor. Eller också kan man ta en gammal t-shirt om man tycker det är snyggt. Det finns ju någon som gör det också. Nu ska vi ta och titta på resultatet. Ni ska få titta på alla ytorna och jag ska ta bort tejpen och så ska vi se vad ni tycker. Vilket ni tycker verkar ha fungerat bäst. Då ska vi se. Då ska vi kika på resultatet. Vi börjar här. Rengöringsmedel för plastmöbler? Nej. Maskindiskmedel? Nej. Penseltvätt? Ja, lite bättre. Vinägerbikarbonat? Nej. Jämför med penseltvätten där. Biltemas fendertvätt. Ja. Sen har vi på den andra fendern. Autosol. Nej. Såpa vatten. Nej, verkligen inte. Rubbing. Ja, nej. Klorin. Likaså. Nej. Svinto. Ja, de tre är väl ganska lika. Autosol. Nej. Mina två vinnare är utan konkurrens faktiskt från de andra. Så man ser en klar skillnad. Det är faktiskt Biltemas fendertvätt. 75 kronor. Penseltvätt. Vet faktiskt inte vad en flaska penseltvätt kostar. Men de är nog ganska likvärdiga prismässigt. Här har vi det. Penseltvätt eller Biltema. Ja, jag kom på en annan sak här. Istället för att lägga som lite dyrare båtvårdsprodukter ett par hundralappar på att göra rent ett antal fendrar. Så finns ju alternativet faktiskt också
att köpa en ny Fender. Och om man nu vill ha en Fender som håller och så ser lite trevlig ut lite längre, så kan man ju faktiskt köpa en marinblå eller mörkblå eller en svart Fender. För de kommer ju att se bra ut betydligt mycket längre än de vita Fendrarna. Om man nu inte är känslig och absolut vill ha en vit Fender. Det är ju lite tradition i det här också att Fendrar ska vara vita. Men för min egen del så tror jag nog att Biltema och göra rent allihopa, eller att börja med att köpa nya Fendrar när de ser för tråkiga ut. Ja, det är kallt och frostigt idag. Men samtidigt skönt att komma ut och gå en promenad och få lite frisk luft. Jag ska gå bort till affären och hämta ett par nipplar. Jag vet inte vad man kallar det, nipplar egentligen, men jag skulle pumpa upp mina Fendrar också. Och jag hade ju ingenting hemma som passade i de ventilerna. Då fanns det 2 olika jag fick tag i. En som passade till Polyform, tror jag heter den här kulfendern jag har. Och en som passar till cylinderfendrarna, och det var Dan-fender. Så jag har beställt 2 sådana som ligger bort i affären och väntar på mig nu. Så vi går bort och hämtar dem, så får vi se om vi kan få lite luft i mina Fendrar också. Det biter rejält. I morse så var det riktigt så här vintrigt, allting, frost överallt och riktigt vinter. Hoppas en några dagar bara att det släpper det här snart. Jag vill ha vår. I januari vill jag ha vår. Ja, Lella får vänta ett tag till. Ja, jag har att göra, som sagt, så det är inga problem. Nu ska jag polera upp alla de här Fendrarna då. Men jag tänkte att jag står inte för hand och gör det, utan jag tar min polermaskin och så går jag på med det här Biltema-medlet och kör över alltihopa. Så blir de åtminstone bättre. Jag kollade upp förresten med penseltvätt. Jag sa att det är ungefär samma pris, och det stämmer rätt så bra. En flaska penseltvätt kostar väl en 69-70 kronor, någonting sånt där. Och det fanns ju faktiskt penseltvätt på Biltema också. Och det vore ju intressant att göra en jämförelse någon gång mellan Biltemas penseltvätt och Biltemas Fenderrengöring. Det kanske är till och med samma produkt. Jag kollade upp lite priser också på Fendrar. De cylinderfendrar jag har, det var ju Dan-fender. Och de ligger på runda slängar 800 kronor styck. Kulfendern jag hade var ju Plastimo eller Polyform, tror jag det heter. Och de ligger på en 500 kronor. Så kulfendern är lite billigare. Så det är klart att ska man köpa nya då kostar det pengar. Man får ju fundera lite på vad man ska lägga pengarna på till båten. Det finns ju många stora hål att stoppa ner pengarna i. Och man får ju värdera lite vad är som är viktigt. Och det är klart att Fender är viktigt. Man klarar sig inte utan. Men frågan är om man kan dra ner lite på sina egna krav på utseendet på dem. Allt kan ju inte vara nytt på båten. I alla fall inte på min båt som är från 1990. Under Fendrarna hade sett ut om de hade varit från 1990. Ja, saker med Fendrar, det är ju placeringen utav dem. Var har ni era Fendrar hänger? Själv har jag så pass utrymme så jag kan stoppa ner dem i sittbrunnsfackorna här nere så att de får plats. Till och med kulfendern får jag ner där. Men inte alla som har det. Jag har vänner som hänger dem på akterpulpeten. Utsidan, i bak. En del gör så. En del säger att nej, det kan man inte göra på en segelbåt för att då ser det ut som en motorbåt. Jag vet inte.
Då så. Då var det dags att göra rent alla fändrarna. Och jag tänker så här att jag kör med min polermaskin så får vi se. Spänner fast dem igen. Som tur är så har vi ett bra skruvstäd här. Som jag kan spänna fast fändern i. Slipper jag stå och hålla den hela tiden. Och nu är det lite kul faktiskt att stå och se de olika fälten. Där jag har polerat med olika grejer. Och speciellt det fältet där tejpen har suttit då. För det är faktiskt betydligt mycket skitnare. Där. Ja, det här var inte lätt. Men här gjorde jag ett experiment som var ganska intressant. Jag körde först med polermaskin. Med en vanlig polersvamp på. Och jag får säga att det funkar inte alls. Det går mycket bättre om man tar för hand. Det här blir inte tillräckligt mycket tryck med den här polermaskinen och gå på med sån här mjuk svamp. Så du behöver ha någonting aggressivare. Och då gjorde jag ett experiment. Då tog jag min vinkelslip. Och så satte jag på en sån här filtrissa på här. Och körde. Och titta här. Här blir det helt vitt. Men problemet är att den här maskinen går alldeles för höga varv. Så att det klenar ut det bara och så blir det svårt ändå att få det. Man skulle ha en sån här filtrissa med lite lägre varv så kanske man kunde på något sätt få det vitt. För här blir det faktiskt riktigt vitt. Det blir riktigt bra här. Men det är för mycket jobb. Så det som återstår nu, jag går över dem med vanlig trassel och så med Biltemas. Och så får det bli som det blir. Det verkar vara ett hopplöst projekt det här. Ja, jag har gått över 5 utav 6 fändrar. Och nu ska ni få se resultatet. En utav dem har jag inte gjort. Jag tror att ni kan se vilken. Då har jag gjort rent alla fändrarna och vaxat. Det tog ungefär, det tog en timme ungefär, 6 fändrar. Så pass mycket jobb fick jag lägga på dem. Till det här som hör till Danfender, det här paketet. Då får man faktiskt med en extra kork. Man får med en ny ventil. Och en bult för att dra den ventilen, den gamla ventilen med. Plus att man får med det här pumpverktyget som man skruvar in. Och så kopplar man på här och pumpar. Det var bra tycker jag faktiskt. Till polyform eller plastnivå, jag vet inte vad man ska säga. Så beställde jag också en sån här adapter. Men den passar inte. Jag skruvade inte där och kollade innan jag beställde och jag tog för givet att det stämmer. Den här har suttit i kulfändern. Och det är någon typ av bajonett. Man vrider ett kvartsvarv eller något sånt där för att låsa den. Och den här ser ju inte alls sån ut. Jag har också med mig en vanlig helig gammal cykelpump som jag tänker köra med. Hoppas det fungerar.
återstår det bara till att summera upp det här arbetet. Till att börja med, var det värt det ekonomiskt? Ja, kanske. Det är inga stora pengar. 75 kronor för lite fändervätska eller fänderrengöringsmedel, och jag tror inte jag har gjort slut med kanske på 20% på den flaskan, så den räcker ju många år. Plus lite trassel eller någon svamp eller något man kör med också. Så det är inga stora kostnader. En sån här adapter kostar 75 kronor tror jag någonting. Det är väl inte så farligt heller. Så att ekonomiskt sett var det värt det. Men arbetsmässigt sett så tycker jag inte det var värt det. För det blev inte så bra resultat som jag hade räknat med. Jag hade räknat med mycket finare. Så det var lite besvikelse. Jag tänker så här, gör det själv på sommaren. Se till att sköta om dina fänder på sommaren och tvätta av dem regelbundet med lite såpavatten eller någonting och så, och vaxa in dem lite grann. Så står de sig kanske mycket bättre. Jag vet inte hur många år de här fänderna har varit utan kärlek. Men det är nog ganska många, jag tror. Ett litet tips på ventilen där. Jag hade ju lite svårt att få i luften i en av de här danfändrarna, cylinderfändrarna. Och då gjorde jag så att då tog jag lite 556 i hålet här. Och så petade jag med en liten vassgrej, petade igång ventilen, så hoppar den igång. Och helt plötsligt så funkar det. Gick det mycket bättre. De kan ju kärva sig lite de här ventilerna. Men det löste vi. Så nu återstår väl bara till att byta någon fänderlina här som var lite för tråkig. Jag köpte nya på Biltema här och tyckte det var billiga. Och sen så är det slut för det här den här gången. Vi syns väl nästa vecka på ett nytt projekt så här och fortsätter att längta framåt sommaren. Så jag säger bara hej då, ha det gött!